Vad heter du? Martin Nilsson. Hur är det? Nej, hoppas det är inget val. Tjena Martin. Ja, men nej. Vad ska du sjunga för oss? Svar för en sjuk så. Jag ska sjunga Karameja. Hej, Martin. Nej, jag är sjuk. Okej. Who's gonna love you? Who's gonna take us my place and by your ass? Kick you and hold you. Console you when you cry. Men då gör det. Ja, ja.